Idag ska jag visa julklapparna jag fick det här året, 2015. Och först och främst fick jag en ny kamera. Och då vet vi ju allihopa, det behövdes. Så det var ändå bästa klappen. Men den hade jag redan fått, så det var inte så jävla kul. Nej, men så gör jag typ egentligen, men jag måste få den nu. Det har typ varit så varje år sedan som. Men det var det värt, för jag var ju stort behov av kamera. Så det var jättebra. Och alla frågade bara, vad har du köpt för kamera? Först köpte jag en sån här stor Canon som jag sett alla ha, men jag kände bara, nej, den är för stor och det känns ovärt. Alltså då skulle jag behöva ha två nya kameror, en jag kan vlogga med och en stor motherfucker. Men jag kände bara, nej, det här går inte, alltså jag orkar inte ha det så. Jag vill bara ha en enklare kamera så jag slipper göra några inställningar. Jag vill bara klicka play och sen bara, yes, nu kör vi. Jag är inte så intresserad av att hålla på med inställningar och så, så det blir bra till slut. Yay. Men jag ska visa då vad jag fick mer. Och jag kan visa det roligaste först. Det här fick jag av min syster Fanny. Och jag dog bara alltså när jag såg kartongen. Jag kan ju gissa när jag öppnade den här bara. Och jag blev så jävla chockerad. Jag hade inte önskat det här, eller var inte på min önskelista, men alltså jag ville ju verkligen ha det. Men jag trodde ju där, kände jag, var det helt jävla omöjligt att få tag i de här öringarna. Så ja, det är rätt jag såg lådan. Hur förstod jag bara det är öringarna? Kolla. OMFG. Alltså, hur jävla vacker är det här, Armin? Åh gud, ändå. Alltså, nu känner jag bara, det här är ju fan jag i en låda. Alltså, det hade kunnat vara mitt huvud här i. Ni vet att jag älskar örhängen. Och de här så jävligt fina. Alltså, så jävligt. Så jag ska ta på mig dem. Jag ska ha dem idag. Nu ska jag på fest. Nu när jag spelar in det här. Alltså, det där var inte snyggt på håret. Sådär, nu ligger det lite där. Och det är clips, men de är ändå jävligt tunga. Så vi får se hur det går för mig. Men mina öron är ju rätt härdade. De klarar ju som vad som helst. Förutom när jag var på Kreta, då smälte ju min ena öronsnibb, om ni kommer ihåg det, om ni har följt med här på kanalen. Att den hängde ju som fan och jag visste inte vad jag skulle göra. Det var bara ena snibben. Men den har som återhämtat sig ganska bra, eller? Men jag tror det, jag har inte haft problem. Och det här är clips, sa jag det. Så vem som helst kan ha den, ni behöver inte ens ha hål i öringet. Man kan även ha den typ i nippeln. Alltså det går att ha överallt. Då ska vi se. Nej, nu klistrar jag mitt öga ihop. OMG. Jag borde typ sätta upp håret, typ något sånt här. Bara så jag får bort det lite grann så man ser dem extra mycket. Visst blir det bra? Så kan jag komma på klubben bara. Look at my diamond earrings. Ja. Oh. God, alltså de är så jävla fabulous. So fabulous. De bara, åh, känner du Balmain? Ja, Oliver eller vad han heter. Jag ska säga, jag fick den här av han och Kylie. Ja, då. Kan jag tänka att jag sitter så i baren och bara, ja, hej. Jobbar du här eller? Nej, ska jag, så brukar man väl inte säga. Det var jättekonstig replik. Ja, men så, alltså, ja, så exalterad. Tack Fanny, min älskade syster. Du är den bästa systern man kan tänka sig. Ja, då visar jag mer. Ja, några grejer har jag tillbaka, typ så här kartongen igen, för det blir så jävla jobbigt. Och det här fick jag av min mormor. Stickade vante. Det här är homemade edition. Så jag är den enda som har de här. Inga Lisa Collection för 2015. Snygga va? Ska jag också ha på klubben till den här klänningen. Och bara, hello guys. Kolla vad min mormor har gjort. Nej, men de här är perfekt för jag har faktiskt inga vantar och det är ofta jag har frostskador på händerna för att jag inte orkar lägga pengarna på en vante. Så då var det här perfekt att mormor kom som en räddande ängel i nöden och bara, här barnbarn. Jag bara, tack mormor. Och så lite para. Hon bara, tar du och köp några drinkar, Sandrisen? Nej, det sa hon inte, men jag tror hon tänkte det. Så det var jävligt bra. Sen fick jag då. Det här är ölglas. Jag ska dricka så jävligt mycket bärs när jag flyttar hemifrån. Nej! Emisen! Ja, hej, hallå. Hej, vad gör du? Jag håller på att spela in min julklappsvideo. Jaha, okej. Okay. Ja. Jag kör bil.
Jaha. Oj, oj, oj. Ja, men för, hur var det? När har du din födelsedag? Jag vet inte. Typ snart. Okej. Vad då du då? Det jag måste, alltså jag har fått det redan. Men nu ska jag hem och fästa min finka med. Ja. Det tar ju allt för lång tid. Nej. Och sen tar jag bilen till Amanda. Ja, jag vet inte hur... Så, vad sa du? Annars kan du ju fara, men alltså det är jag alltid. Mhm. Jag behöver det går fram till. Ja, men ska jag ta med mig det till festen? Gärna det. Har ja. Du kan ha något sånt här som man får med något litet. Jag har många olika jag kan ta med om du vill. Okej, men jag har jag. Ja, det blir jättebra. Okay. Puss och kram, hej hej. Ja, det där var de många ölglas här i. Så att, ja, hon tänkte att det blir perfekt när du ska typ, ja men, se fotboll och dricka öl med killarna. Antar. Nej, men jag kommer ju att dricka saft i de där typ. Så det var ju jättebra. Man behöver ju verkligen grejer när man flyttar hemifrån när man är som jag. Jag vet, alla har ju typ så här, jag vet, eller ja, alla vet det, men att många har bara samlat på sig genom jularna och bara, åh, det här ska jag ha då när jag flyttar hemifrån. Men så har inte jag tänkt, utan jag har tänkt bara, åh, jag vill verkligen ha den här mascaran. Jag har inte tänkt som framtidstänk, utan jag lever i nuet. Och nu är ju nuet att jag ska, kolla ni på örhängarna, det gör jag. Oh, this is the end of the mountain, an earring. Vi går vidare. Ljusslinga i guldkulör. Jag har guldtema i min lägenhet. För jag är en golden bitch. Så, ja, guldslinga av min mamma. Hon hade snappat upp att jag har sagt att jag ska ha så jävligt många ljusslingor. Hela jävla... Lägenheten ska vara en ljusslinga. Nej, men jag älskar ljusslingor också, det var ju skitbra. Så jag fick två pack sån här. Oj. Sen för att fortsätta i guldtemat så är det här en guldram där jag ska ha en bild på min mamma. Visst var den fin? Den här är från Ellos, tror jag. Verkligen fin. Det här fick jag av Fanny. Ett Michael Kors-skal. Visst var det fint? Hon måste läsa på min blogg. Nej just det, jag tror jag skickade en länk till henne kommer på. Det gjorde jag nog. Men det ser ut så här och det är Michael Kors står det här. Och så är det guld leopard. Gud så sexy. Jag tror jag ska ta på mig det direkt. Så jag måste tvätta min mobil först. Men då ska det vara så här om ni fattar. Inte så svårt att förstå men. Så det var ju jättefint. Den har jag här. Det här är en marmorbricka. Min marmor är värsta inne i inrednings... Shoota Haiti i världen. Så den ska jag ha på mitt. Jag har ett bord i mässing tror jag det. Den ska jag ha den här marmorbrickan. Och så har man någon pryda där eller någon shit på det här. Så det tror jag kommer bli skitbra. Vad är det här? Ja det här är alltså. Det här är då en tavla på mormors kille. Så jag vet inte vad jag ska använda den, men nej jag skojar bara. Det här är till ölglas som är inlindat då i papper. Det rymdes väl inte i en kartong. Sen är det även en... Det här är en badrumsmatta. Som man ska ha på toan och så är det sån här... Så att den fastnar, ni vet, så man inte halkar och slår sig. Så det fick jag även av min mormor. Badrumsmatta. Väldigt behändigt och bra. Nu ska jag försöka trycka ner det här igen. Gud, det kommer att bli kaos på mitt rum. Åh, just det. Det här fick jag av min mamma. Och då står det så här. Får ej provas om du vill byta. Vad skriver han? Får ej provas. Och det är ett YSL. Oj. YSL läppstift. Och jag har ju två stycken. Jag känner att jag ska samla på de här. Så att när jag är 25 år ska jag ha alla. Och det här ser ut att vara det finaste. Mycket, alltså av dem jag har så gillar jag det här mest. För kolla va. Oh! Mm! Alltså den här förpackningen är livets jävla gåtjävel. Svaret på livet. Åh, gud vad creamy det är. Jag har ett annat på mig nu. Så det är svårt att se. Men det jag ser hittills, freaking loving it. Men det enda negativa med YSLs läppstift, och jag har sagt det förut. De
De luktar blött gräs, ni vet på våren så här när det börjar tina och så är det gult gräs som är blött. Och så luktar illa. Det är de här. Men, de är så fina så det gör inget, det får lukta gräs om du vill. Ja, så var det en till ljusslinga och sen var det Jimmy Choo. Parfym, Blossom. Och den här har jag typ egentligen inte luktat på någon gång. Så det här var någon lite spontan köp av min mamma. Jag känner att de här örhängena var ganska så tunga. Så jag undrar hur det kommer att gå. Oj. Det var jättefin kartong och jättefin flaska. Kolla på den. Jimmy Choo. Och jag brukar gilla Jimmy Choo-stofter. Jag känner inget. Väldigt söt, fräsch vardagslukt. Jättegod var den. Lite söt, syrlig. Så man blir som en liten karamell så alla kommer vilja äta på mig. Och det är bra. Så den fick jag av mami. Och den här lådan. Här i ska vi se. Är det ett sykit? Och det här blev väl lite arg när jag fick, men det var nog en bra idé. Men jag tycker inte det är så kul i julklapp. Men mamma har nog rätt att bara, men nu ska du göra det, nu vill du flytta om inte du har någon sygrej. Så det är så här synålar, sytråd. Och det här vet jag inte riktigt var, ett plektrum, eller vad fan det nu kan vara. Sax, sysax. Fingerborg vet jag att det här är ett, som man inte ska nåla sig, har man väl det eller vad. Jättebra, säkerhetsnålar. Guldiga mamma, why? Lite för små storlek. Också en stor svart tråd, för svart använder man ju mest. Ja, så sykit kommer nog behövas eftersom jag berättade om den där palettklänningen om ni såg min vlogg. Jag sydde ju den, skitbra jag på sy. Men det var ju typ det jag fick. Ja, kameran var ju som det mesta. Om jag inte, jag kan ju ha förlagt några. Men det här har jag köpt på er. Det här är, och det har jag också köpt på er. Nej gud. Ja, kameran fick jag då av min pappa. Sen fick jag även en toffifi. Ja, jag älskar toffifi. Det är typ den godaste godisen i juletider, förutom en egen bakad rock and roll. Så fick jag doftljus. Vi tror det är havslukt. Fanny fick också såna. Och det är bra. Vad ska jag flytta mig ifrån? Sen fick jag en termometer. Och jag tänkte bara, men alltså det var ändå bra. För jag kollar alltid, alltså varje morgon, det är det första jag gör. När jag kollar på termometern. Och jag har ju inte tänkt bara, när man flyttar, bara, åh, jag måste ha en termometer. Så det var ju bra att han hade tänkt på det. Att jag ska ha en termometer så jag kan se hur kallt det är lite. Vad jag ska ha för jacka. Det är som därför jag kollar på det. Ja, och ett sånt här skal. Och det var egentligen Fannys. Men hon hade redan fått ett sånt, så då fick jag det. Och det är det här Richmond & Finch. Som man har sett på Instagram hela tiden. Marmor igen. Så inne med marmor. Och så att en guldslinga. Så jag tycker också det här är jättefint. Och mer godis. Yay! Men det var typ det jag fick. Jag vet, nu har jag säkert glömt någonting. För det gör jag alltid när jag gör såna här videos. Men typ det. Och jag är så glad över allt jag fick. Det var så fina grejer. I love you all. Skål. Så nu ska jag dra härifrån. Men hoppas ni tyckte det var kul att se. Jag själv tyckte det var kul att se vad andra fick i julklapp. Och man gör det ju inte bara, åh, kolla vad jag fick. Men det känns som att det behöver inte jag säga, för jag är 22 år. Liksom, varför skulle jag göra det? Hallå. Ja, men okej, vi ses. Hejdå.